Harry Styles aku tu pakai lor. Macam lipstick besar itu. So wow. Itu kalau aku share from TikTok. Boleh aku mulai itu. Ya, from FTC ya. Papa MN till haram. Dia tentu haram lah ya. Google haram. Efek di screen ni. Seperti yang saya kongsi ya. Di knok. Okay. Untuk share di jenis. Kalau ini kita nak isu. Yang ini saya tidak biar yang punya oil. And also say your guy. But I'll share influencers. And it's still influencers. I'm sure a lot of people will be there. Okay. I'm not saying.
Jag skulle inte säga något, jag skulle säga okej, det är varm sommardag, köper bikini, dansar lite TikToks, ni vet, filmar lite TikToks, har en good time till stranden. Inget fel med det på riktigt, det där är okej. Men att hon själv lägger in håret sådär, det gör du klart. Varför gör du det? Nej, mamma, det där är oseriskt, du förstör hela mummet om de alla färger. Det är kanske jag försöker bygga upp. Nej, det där har fett kött alltså, som låter ut som här, det har blivit så här. Så länge det blir fett nät i kött. Det har blivit bara 8 av 10 alltså. Nej. Samma här, fan samma dag. Tjej dansar lite utanför någon portal. Inget fel med det. Ja. Det var kött, inget fel med det. Återigen, vad ska man säga? Oskyldigt. 1 av 10. Nästa dag. Vi har Chris Courtney tillbaka. Återigen, jag känner såhär, jag blir kär och Chris Courtney, det känns på ett visst sätt, man blir kär. Det är inte fel i sig, vi tar det här inte, jag måste bara. Kul. Hej. Jag ska ha lite kul och bara dansa, jag har alltid fyra topp på sig, vi ska ha till det. Jag vet inte om du har ett bra kul, jag har inte ett bra kul. Jag har inte, jag har inte. Det är bara kul, på till det. Ja, vad är det? Nobba, sunshine. Han har din mamma ska lyfta tillbaka. Okej, all right. Jag ska få upp all that. Okay. Yeah, okay.
mer. Jag tycker jag pratar om det här. Ja, det är så här, jag förstår bra mig. Ja, vi har allt som har blivit inkort. Jag är fel med det. Det här är bara ett, jag släpper det. Tom. Det blir ett nätligt kött av det. Nej, det är bara två till er. Ska jag komma på? Så, ja, två till er. Ja, vad är det här? All right, vi packar. Vi ska, all right, let's go. Ja, va? Ja, okej, ja, ja, ja. What your mama gave him? Det är det här som har varit lite stint väldigt.
gonna set up testing hood. Okay. Who said it? FPS. Okay, hold on, hold on, game over, oh shit. One more player, yeah, over. That is all. Shoot.